Tack herr ordförande och tack för informationen här idag. Barnkonventionens 54 artiklar slår fast att alla barn upp till 18 år har samma rättigheter. Barnets bästa och barns rätt till inflytande är två grundprinciper som genomsyrar hela barnkonventionen. Och jag kan säga att jag är tacksam för att vi försöker följa barnkonventionen. Jag är väldigt stolt att vi i Sverige verkligen försöker på alla sätt leva upp till barnkonventionen. Jag vill ta upp lite om migrationskrisen som var förra året, vilket påverkade Sverige extremt mycket vad det gäller ensamkommande barn. Sverige har en befolkning på knappt 10 miljoner människor. Vi tog emot 35 000 ensamkommande barn. Nu har man ifrågasatt ganska starkt i Sverige om just åldern på dessa så kallade barnen. Till och med en barnläkare vid namn Josef Milrad har sagt att vissa så kallade barn är upp till 40 år gamla. Vi gör inga obligatoriska ålderstester på barnen utan vi utgår oftast från den ålder de säger att de själva har. Vilket innebär att vi har börjat få problem med detta. Jag tänker lite på också en skev fördelning, för oftast är ju de flesta av dessa pojkar eller unga män. Så tittar man på åldersspannet mellan 15 till 17 år så går det alltså 11 pojkar på en flicka nu i det åldersspannet. Så detta är också en skev fördelning. Hur ser ni på detta? Du talade ju här tidigare om åldersbedömning och att åldern är viktig. För vi pratar ju om barns bästa och jag tycker det är väldigt viktigt. Jag menar, ska vuxna män i princip stjäla resurser som är ämnade för barn? Då tycker jag att man strider mot barnkonventionen om så är fallet. Så min fråga till dig är, tycker inte du att det ska vara obligatoriskt med ålderstester för att säkerställa att barnens rättigheter ska gå till barn? Nu gillar inte jag EU-lagar eller regler, men jag tycker åtminstone att ni kunde rekommendera medlemsstaterna för att just värna barnens rättigheter ska gå till barn. Tack.